Det Gustav säger att de som jobbar bäst blir inte valda. Men jag kan säga så här, att det är jävligt lätt att stå och ljuga för en grupp och få med sig alla i en lögn i hopp om att inte bli vald. Men sen så slår han undan benen i alla fall och då är det skit. Han snackar skit. Det är taktik.